Huren, ditt jävla Rens. Ja men eh, hallå, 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 ja jävla ålarens och ålahuen. Det är Timpan här. Ja, lille Tim har ju fått spelet idag och sagt att han ville gå på fotboll och så där då, Så då tänkte då att ja, jag mig i hans salong här och... Ja, ni vet. Tänkte sjunga en liten sång, kanske den här. När lille Timpan pratar skonska ett språk som ni förstår. Då vet ni att jag talar om Donald Trumpas hår. Ja. Mer jag det inte, för jag har bara en vers klar på den låten. Men ja, den är bra, ni fattar va? Ja, det är så här va. Jag blev väldigt, väldigt glad i natten Plingat till i mobilen utan helvete. Så eh, ni som vet att ni var på era mobiler och tryckte på den här plinkknappen så det small till i min. Ni ska ju ha ett stort stort tack för jag är nämligen eh, redovisningsdirektör till eh, han kanalinnehavaren här så att, eh, ja, jag bokför och tackar och bockar och hans vägnar så kör vi ett litet program. här. en liten fortsättning tänkte jag från igår faktiskt eh, för att eh, Donaldo var ju helt överlägsen i PA. Så ni kanske hör på mitt lilla bildspel som jag knäckt ihop här med Tims kassa billiga skitprogram. Men det gick ganska bra faktiskt. Och sen vill jag tacka min, min min egen filmproducent konstruktör till alla mina härliga intron som ni ser. Nu är jag på sjön och vem vet, man kanske blir James Bond och, och så vidare och så vidare. Jag träffar ju en hel del prenumeranter här ute i Falafel City. Och de frågar mig så varför kan inte din eh, brorsa snacka som man ska liksom? Han är ändå borgmästare här i Falafel City, sa jag. Jag vet inte. Han är uppväxt eh, med mojjan, vet du, uppe i Jorbo och sånt va? Gick på Jorbo och lekte i Västerhaninge och pallade äpplen i handen och snodde cigarettkorgar på Ica och hamna i tingsrätten vid Handelterminalen för häleri. Och... Ah, massa skit som hände där i det gangster som min morsa tog mig till. Det är hennes fel, skyld på henne. Jag och Tim är helt oskyldiga till allting. <laughs> så jävla var ah, men Det var någon kommentar faktiskt igår som jag tyckte var så jävla lysande. Och sen fått någon mail idag från någon skeptisk tittare. Ja, du kan lyssna på p här. här. morgon världen och sånt. För att då berättar de helt andra saker om vad du säger. Där säger Obama och Biden att de leder och de kommer nog att behålla både senaten och kongressen, alltså representanter. Då. Ja, och att de har inte gjort någonting för att förstöra USA och så där. Och... Nej, det är jättebra allting. Det är ungefär som sossarna sa om Malmö och Sverige. Det, det, allting är helt okej, okay, tycker de. Och jag tänkte bara göra en liten spontan lek här. Jag vet inte om jag får det för timmen, för några låna den här grejen. Men titta här nu. Till exempel, vi tar då, så gör man så här till exempel. Biden, alltså dyra bensinpriser. Trumpen, billiga bensinpriser. Biden, dyr mat. Trumpeten, billig mat. Biden, mycket krig, många krig. Trumpeten, inga krig, bara fred. Eh, Biden, öppen gräns miljontals olagliga, märk det är olagligt att gå in i Amerika om man inte har immigrationpapper, pass, har sökt inresetillstånd, esta, pass, visum etc, etc. Fem miljoner på två år har det smitit in. Öppen gräns, trumpeten, stängd gräns och ny mur som toaletten har förstått Har vi, med? vi kan ta några enkla jämförelser? Ja, vi kan ta Biden. 41 1 ok 4 ok one, vad det nu heter, blanketten, alltså pensionen där jag sa sa en massa annat. Down med Biden. Rekord med Trumpan. Jag har börsen, fonder och sånt. Tjänar folk pengar på börsen med Trumpan? Ja. Yeah. Börsrekord på börsekort. Och Bidén, rakt med toaletten. Spol, spol, spol. Alltså jag, som sagt så sas som russarna, så I can go on and on and on och jämföra detta. Och att höra de här barnen och kärringarna då i USA som pratar om vad är det viktiga för er nu i Vet ni vad de här små flickorna skrek då? Abortion, abortion! Alltså abort skriker de jävla fjärnorna. Och gamla kan de ha varit? 17, 18, 19 år. Så frågade de vuxna, kvinnor och män och då sa de ekonomin såklart va. Ja, det är för dyrt. Ingenting funkar med bidén. Allt är dyrt och det är krig och problem och elände. Och gränsen är öppen och vi har inte råd med någonting och skatterna går upp och det är bara skit och mörker, allting. Eh, men jag tyckte det inte bra att det var bra tjejer under trompeten, Då var det billig bensin och billig mat och fred på jorden och allt sånt som Sven Melander sa. Abortion, abortion! Kvinnans rätt till abort ända upp i nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde månaden. Abort, abort, abort! Alltså vem har hjärntvättat dessa stackars flickor? Och vore det att knäppa igen benen kanske om ni inte vill bli en bo mocken Hallå, huden, jag dig rens. Ja. ja, sen har vi då någon mejl till från samma och någon annan. Två, det är bara två tre som är sådana rediga pantskallar. Enligt Tim, alltså jag tycker inte så, är sant som så andra människor, men han säger ju det, han är lite aggressiv ibland faktiskt. Men jag menar klimatkrisen då, va? Bara de pratar om klimatkrisen och algor Hur kan inte folk veta att algor är en brottsling? Och så fick jag ett annat mejl idag att jag var en klimatförnekare. Jag förnekar inte klimatet. Det är höst nu. Vad kan det vara? En 10 grader, gulgröna bladlöv och det har regnat i natt. Ska det inte det i november kanske? Och sen har det precis varit en jättefin höst. Och i sommar så var det sol så man kunde vara på stranden. 25-30 grader ibland, 17-18 ibland. Ja, vad var det för konstigt med det då? Och sen är det ingen snö här nere. Det har inte på 20 år. Det har knappt varit snö här nere på 30 år. Då och då kommer några flingor. Så läste jag en rapport om 1800-talet, 1845 till 1885 och det var någonting på 1700-talet. Värmerekord hit och värmerekord dit och, och nu ska det tydligen komma en sån här liten istid om åtta år. Har Greta full koll på det? Att säga till någon att man är Det är helt fel uttryck. Då ska man väl i sådana fall säga så här att förnekar du att klimatet förändras? Att det är en klimatförändring i luften liksom? Jag förnekar inte att det var svinvarmt 94 när jag var på VM, fotbolls-VM i USA och sen när jag kom hem andra halvan. Jag förnekar inte det. Jag förnekar inte att det har varit en jättevarm sommar nu, att det var svinvarmt i Turkiet och i Spanien som det har varit många gånger för på 50-talet, 60-talet, 70-talet, 30-talet, 20-talet, 10-talet och för jävla hundra år sedan, 200 år sedan. Jag förnekar inte någonting. Jag bara konstaterar att det är ingen klimatkris. Klimatkrisen är det bara där människor råkar vara felplacerade. Om du är någonstans där det har byggts för jävla mycket, vid sluttningar, vid bergen, ute vid havet, stränder, om du är i Karibien och så vidare. Det är människor som har valt att bo där. Har ni aldrig hört talas om hurricane season förut i Karibien? Det är varenda år, alltid, alltid, alltid. Och där är ju liksom 92 var det hurricane Andrew som var fruktansvärd. Och på ostkusten sen, vad kan det ha varit då? Det var någonstans där tidigt 90 också Hugo som välte halva jävla Myrtle beach när var där i South Carolina. Eh, alltså, klimatförändringar, det är en sak. Det är solen och, och, och jorden och och jord. Titta upp i ett universum, vi är på en liten jävla boll, vad kan vi göra? Om jag står på tomgång fem eller tio minuter, tror ni att det spelar någon roll? När kineserna öppnar kolkraftverk varje vecka. Och gynnar det utsläppen i sådana fall, att USA ska importera olja och gas som de har själv under jorden? Plopp, plopp, plopp. Nej. Det är rena dumheter alltihopa. Nu får ni lägga ner det här tramset. När man då lyssnar på sådana här P1-länkar som vissa skickar till mig. Lyssna nu på det här, det är en panel och sånt. Det är muppar ju. Hallå? håller Rens? Det är ju muppar ju. Till och med kärringarna som satt och snackade om valet i USA hade typ 17 fel. De sa ingenting positivt om Trump överhuvudtaget. De var bara ute efter att Biden och Obama ska försöka rädda demokratin. Aha. De tror så på fullt allvar att om Trump, så kallat vinner detta här med GOP, tar över representanthuset och senaten så tror de att de ska gå ut och döda demokratiska barn och, och liksom hålla på och bete sig illa och förbjuda abort till 100 procent och det ena med det här, allt vad de tjatar om. Det är bara rena lögner alltihopa. Det hade varit roligt om Obama och Biden stod och sa så. Sen vi tar över från Trump har vi tyvärr fuckat upp allting. Vi försökte, precis som Maggan och Mulla Löfven, men det sket sig helt enkelt. Hallå? håller Rens? Nej, det är fattigt det här med politik och krig och mög och bråk och skit. Så att nej, jag ska ge mig iväg nu också faktiskt. MIF förlorade ju igår igen. De är rent värdelösa. MFF vann sist, men det spelar väl ingen roll. Men jag ska se matchen upp strax. Och det är Ola Teuvan den sista match i karriären i MFF, så den ska jag se i alla fall. Så att eh, vi ses igen när jag snor micken från Tim nästa gång. Annars kommer han väl tillbaka och snackar sin löjliga jordbanska sen. Ni som fattar det språket. Men eh, jag och Trumpan i alla fall. Vi kan redig skånska. han tjolahoppsansa. Kärlek, fred och förståelse. Ditt ålahue, ditt jävla ålarens.